37, bestäm koordinaterna för maximipunkten till funktionen. Så har vi f av x. P är, så har vi f av x. Lika med p. X upphöjt till 2 plus px plus r. Där p är. När vi pratar om maximipunkten, då pratar vi om punkten där symmetrilinjen går. Så det är lika bra att vi sätter in den här i lika med 0. Sen vi skulle ha p som är negativ 8. Så negativ 8 x upphöjt till 2. Och därmed negativ 8 x. Och därmed r är negativ 2. Är lika med 0. Och sen dividerar vi båda led med negativ 8. Därför att det är viktigt att det ska vara i PQ-form. Form, inte formell. PQ-form. Så den här blir 1, så har vi x upphöjt till 2. Sen vi har positiv x också. Och sen vi har negativ en fjärdedel. Nej, positiv en fjärdedel också. Ja, just det. Positiv en fjärdedel, lika med 0. Så nu är vi i PQ-form. Vår p är 1 nu, så x är lika med negativ 1 dividerat med 2 plus minus roten ur 1 dividerat med 2 i kvadrat, så tar jag en fjärdedel. Så x är lika med negativ en halv plus minus roten ur en fjärdedel, så tar jag med en fjärdedel. Så x är lika med negativ en halv. Den här blir 0, så inget mer. Så vår maximipunkt, när p är negativ 8 och r är negativ 2, så har vi negativ, eller symmetrilinje. Just det, det är inte viktigt med den andra. Men jag gör det så här, så att jag ser att den går igenom x. Går igenom origo då. X-axeln menar jag, inte origo. X-axeln. Alltså punkterna som ni ser, vi ser här nu är när x är 0. Nej, när y är 0. Här, när y är 0. Och då är det också nollställe. Så den här, en halv som ni ser här nu, är symmetrilinje och samtidigt är det koordinat till maximipunkten. Så negativ en halv och 0 om man svarar på den frågan där. Frågan där. Så det betyder att den går igenom. Alla punkter är i den här nu är i x-axeln som de säger i b. Så vi skulle leta efter sambandet mellan p och 4 och r. Så vi skriver p är lika med 4r. Ja, jag hoppas att ni förstår vad jag säger nu. Ska vi se hur de säger, hur ska vi titta på den? Vi gör exakt likadant. Så b, vi gör px, höjdel 2 plus px. Plus r är lika med 0. Dividerar vi båda leden med p. Så får vi x upphöjt till 2. Plus x plus r dividerar med 2. Är p är lika med 0. Så har vi p som är. Så kan vi använda pq-formeln nu. X är lika med negativ 1 dividerat med 2. Plus minus roten ur. En halv, inte negativ halv, bara en halv, det är positiv. Ja, en halv igen där då, upphöjt till 2, minus r dividerat med p. Och sen, vi är bara intresserad med den här som är under. Roten ur här som jag gör det här som jag såg att
om min maximipunkt ligger på x-axeln, så det skulle se ut så här. Alltså y är 0. Okej? Så ska vi se att det är så i det fallet också, att vi ska göra den här till 0. Så att om vi har en fjärdedel nu då, alltså en halv upphöjt till 2, minus r dividerat med t är lika med 0. Så om vi multiplicerar alla med 4pi, så har vi 4pi dividerat med 4 minus 4rpi dividerat med pi är lika med 0. Så att den här blir 1, den här blir 1, så har vi pi minus 4r är lika med 0. Adderar vi båda led med 4r, adderar vi 4r, så har vi pi är lika med 4r. Så det är den som de vill säga här. Då funktionen f av x är px upphöjt till 2 plus px plus r har en maximipunkt på x-axeln, gäller sambandet p är lika med 4r. Förklara hur man kommer på den. Och det är på det här sättet att man måste göra den här inuti parentesen till lika med 0.